Det här är en liten analog synt baserad på en 555-timer som jag byggt i kursen elektronik och mikrodatorteknik. Den här videon kommer innehålla både hur och varför synten funkar, men också hur jag faktiskt byggde den. Att den kan göra ljud har ni ju redan hört, men låt oss titta lite närmare på hur den faktiskt funkar. Denna synt drivs av 5 volt via en USB Mini B och har en medföljande strömbrytare. Det finns 12 stycken knappar med varsitt variabelt motstånd och volymen kan justeras med en potentiometer. Det finns även en spak för att välja vart ljudet tar vägen någonstans. Antingen till den inbyggda högtalaren eller till 3,5 mm uttaget om man vill ha en ljudutgång för, säg hörlurar eller en större högtalare. Så hur fungerar det här egentligen? Jo, allt det här bygger på en så kallad 555-timer som, så som den är kopplad i det här fallet, genererar en fyrkantsvåg. Och det här lite lätt aggressiva ljudet den här synten skapar, det är helt enkelt ljudet av en fyrkantsvåg. Vilken frekvens eller ton som fås bestäms av vilket motstånd som används för att skapa fyrkantsvågen. Varje knapp kopplar in ett motstånd och eftersom de variabla motstånden är just variabla kan varje knapp i princip stämmas till en ton. Det här innebär också att man kan lägga ihop flera knapptryckningar för att få ännu ljusare toner. Ja, riktigt ljusa toner. Det här är ju såklart inte så ett riktigt piano fungerar, men det blev en konsekvens av hur kretsen är utformad. Komponenterna här borta har egentligen bara en uppgift och det är att förstärka fyrkantsvågen så att den låter mer. Det gör den genom en op-amp, spänningsförstärkare och en klass A-förstärkare. Vi går alltså från tangenterna, eller ja, knapparna, till 555-timern och sen så förstärker vi den signalen. Så hur byggde jag denna synt? Jo, allting började på en breadboard där jag byggde upp en prototyp. Jag kunde testa olika komponenter, leka med extra funktioner men framförallt försäkra mig om att kretsen fungerade. När jag var någorlunda nöjd med denna prototyp hoppade jag över till KiCad där jag ritade upp kretsschemat genom att utgå från min prototyp. Och efter ganska många timmar i KiCad hade jag äntligen mitt färdiga mönsterkort. Jag hade möjligheten att få mitt mönsterkort tillverkat gratis av ett kinesiskt företag vilket jag tyckte lät väldigt bra. Därför har mitt kort 2 sidor med ledare till skillnad från en sida, vilket är vad skolan kan fräsa ut. När korten väl kom fram började jag ladda massor, men till slut var alla delar på plats och mirakulöst nog så funkade allting på första försöket. Tanken är ju såklart att det ska finnas tangenter och ett hölje till synten, men det hann jag inte riktigt med. Det är ju trots allt en elektronikkurs. Ett tips till framtida elever är att KiCad faktiskt kan exportera en 3D-modell av era mönsterkort. Den kan sedan importeras till Inventor och sen är det fri hopp och lek med kallandet. Och för er som tänker göra UF eller ett vanligt gymnasiearbete framöver, fundera på om ni kanske inte ska göra något med ett mönsterkort. Det är inte så värst svårt eller dyrt, men det kan se otroligt proffsigt ut och möjliggöra riktigt häftiga saker. Det var allt för mig. Lycka till med vad ni nu ska bygga för någonting.